Tekniska Verken är ett regionalt företag med 945 anställda och omkring 280 000 privat- och företagskunder. Företaget tillhandahåller både produkter och tjänster som el, vatten, fjärrvärme, fjärrkyla, avfallshantering, bredband och biogas. Det vore rimligt och högst sannolikt att den här platsen har haft en mycket stor betydelse under den tid då den enda bron över ån fanns här och även då ett vadställe. Landsvägen ledde häröver. Sjövägen kunde man ta sig söderut till trakten omkring Vimmerby. Därifrån nådde man relativt enkelt ut till kusten. Norrut genom Roxen och Glan kunde man på motsvarande sätt enkelt nå Bråviken. Troligen gick även Eriksgatan här. En kungsgård ska ha legat i området, men man vet inte exakt var. Strax intill bör enligt uppteckningar och kartor byn Gumpekulla har legat. Även från den saknas säkra spår, men den kan antas ha varit belägen ungefär där sporthallarna ligger idag. Uppteckningar och arkeologiska undersökningar i området påvisar tydlighet att här har varit en central punkt i regionen. Runstenen som står på en gravhög mellan bron och Tekniska Verkens kontor är en liten rest av det som förhistorien lämnat efter sig på platsen. Modernare verksamheter har genom seklerna raderat det mesta. Vid arkeologiska undersökningar inför bygget av Tekniska Verkens kontor upptäcktes bland annat resterna av ett stenåldershus och fundamenten till Östergötlands största skeppsättning som varit 50 meter lång. Slaget vid Stångebro hade ena flanken i området, men vid de omfattande arkeologiska undersökningarna som genomfördes upphittades ytterst få fynd som skulle kunna häröra från slaget. Fynden var bland annat en blykula och en sporre. Uppenbarligen hade området städats efter slaget. Här har senare verksamheter som svinslakteri, tegelbruk, möbelfabrik, bindgarnsfabrik och annat funnits. På bilden syns aktiebolaget Förenade Möbelfabrikerna och aktiebolaget Nykvarns bindgarnsfabrik, vilken numera är Tekniska Verkens matsal. Intill bindgarnsfabriken, eller matsalen, finns ett vattenkraftverk vid det nu reglerade fallet. Med dammluckorna kan den för båttrafiken mycket känsliga vattennivån i ån justeras. Man har bara några decimeter mellan för lite och för mycket. Som en påminnelse om gångna tiders dramatik står skulpturgruppen från 1993 med namnet Slaget vid Stångebro intill vattnet. I den ingår Hans Björns Aquamanillen från Ydre möter Luthers katekes, Tommy Östmars Upprorsmannen, Kajsa Mattas Änkorna och Åke Palarps Karl den IX med Vasakärven besegrar Sigismund den polska örnen.